osynlig Pocoyo. Hej Pocoyo! Hej! Njuter du av din bok? Vad har vi här? Wow, det är en leksak med en stor orange knapp. Va? Såg du? Trädet försvann. Det kom tillbaka. Vilken otrolig leksak! Pocoyo gungar på en osynlig gunga! En osynlig bil! Nu snackar vi! Åh, oh, så roligt! Jösses! Ja, oh, du verkar då att ha roligt! Visa Ellie! Utmärkt idé, Pocoyo! Ellie, Pocoyo har något riktigt otroligt att visa dig! Jaså, du är för upptagen med din tebjudning. Visa Pato! Pato, Pato, titta, titta! Pato, Pato! Pato, Pato! Kompisar! Fick du en idé? Jösses! Pocoyo, du är osynlig! Den där leksaken kan göra dig osynlig också! Kära någon! Nej, Ellie, det var inte din docka. Kan ni berätta för Ellie vem som åt hennes smörgås? Pocoyo! Pocoyo åt den. Hon tror oss inte. Är det du på sparkcykeln, Pocoyo? Kan ni berätta för Pato vem som flyttar hans vattenkanna? Pocoyo! Hershey! Pato tror att det är Ellies fel. Pocoyo, har du inte ställt till nog med problem redan? Vad har han för sig nu? Lugna dig, Ellie. Det är inget att vara rädd för. Hehehehe
Kan ni berätta för Pocoyo varför Pato och Ellie inte är rädda för honom längre? De kan se dig! Ellie, Pato, Pocoyo ville bara ha lite roligt med sin nya leksak. Och han försökte faktiskt dela med sig till er, men ni var för upptagna. Vad sa du, Ellie? Har du en idé? En ny lek? Vadå? Ja, det här var märkligt. Men också väldigt roligt. Hurra för nya lekar. Och hurra för kompisar man kan se. Hej då. Vi ses snart.